färdiga. I väg kommer man banordningen alltså. Drotts andra lag, Raseborg. Vasa IS, Falken, Drotts första lag och Borgå Achilles. Och det är, ja, det är väldigt lång växling där för IF Drott. Och det blir jobbigt. Borgå Achilles längst ut, det löper bra. Lika som gör IK Falken i den vita skjortan där. Det är kanske Borgå Achilles som växlar aningen före IK Falken. Borgå Achilles som här har Severi Mäntylä, Sebastian Lundqvist på den ankare tapparna. Det var Gilles som rusar igen mot en seger från Gärdebanan. Kommer sen Vasa IS nummer 105 med Lukas Brunner. Och så kommer IF Drott och kommer in mål som trea före IK Falken, Drotts andra lag. Och